Jag ska inleda videon med augustivideon med ett litet tips. För jag behöver röka bort de här myggen. Om man ska tända en eld och ha tillgång till torra barrkvistar så brinner det jättebra. För övrigt så är det augusti. Jag kör lite enkelt och kör liggunderlag och vindskydd. Nej. Jag plockade ju ur regnskyddet såklart. Vi tar och kollar väderprognosen. Annars får det bli någon slags nu får vi improvisera lite. Ja, det ska dugga lite vid klockan 5 imorgon. Vad säger den andra väderappen då? Ah, det ser ut att bli sparsamt med regn. Vi chansar. Ja, då kommer det inte ta så lång tid att slå upp läger då. Blir det väldigt spartanskt. Ja, färdigbäddat. Nu har jag haft en lång natt. Duggar lite nu, men det värsta har ändå varit att det har varit mygg. Så jag har liksom massa myggbett. Och så har det var 5:e sekund så surrar det. Bzz. Vid öronen hela tiden. Så att jag har inte sovit mycket. Och nu så ger jag upp. Så nu ska jag packa ihop mitt provisoriska tält och ge mig av, tänker jag. Klockan börjar väl närma sig 5 snart. Det får ändå räknas som en hel natt. Det blir inte bättre än så här. Jag kom hit igår. Hade slängt ihop grejerna ganska hastigt. Och tänkte att det blir jag får den här natten överstökad. Jag är ute i lite sista stund också med augustinatten. Det var sista som jag faktiskt kunde vara ute på. Och så visade det sig att jag hade glömt vindskydd som jag tänkte sova i. Men jag tänkte att det går väl bra utan. Och nu regnar det. Jag tror att det skulle räcka om man låg under ett träd. Men det värsta är liksom... Ja, det är ett tema för mig. Men det värsta är myggen alltså. Och jag tror att ligger man under ett träd så är det inte så mycket färre mygg där. Så att jag har liksom inte sovit någonting i natt. Jag kanske har sovit 1 eller 2 timmar max. För att så fort man lägger ner huvudet så kommer ett bzzz hela tiden.
Och jag kan liksom inte komma ner i varv med det. Ja, skitsamma. Jag nöjer mig där. Nu blir det en liten hike tillbaka till bilen.